Har du någon uppfattning förresten om en Z3 Coupé? Om jag har, det är världens förmodligen kanske tredje fulaste bil. Jag har också sympatisk åsikt för den stackare som äger en sån. Jag kommer osökt att tänka på MC-världen. Man kallar ju dem sports tours. Jättekort överhäng bak. Den här kvalar in där. Det är en schysst, en GT-vagn helt enkelt. Jättelång motorhuv. Lite bagage, två stycken på lite sportsemester. Ritad och byggd i USA. Och så ser den ut som Janne Långbens huvud. Så hade jag haft en sån här bil så hade den fått heta Goofy med karaktär. Z3 MQP byggdes totalt i 2000 exemplar och i Sverige såldes det bara en handfull av BMW Sverige. Det rullande beståndet just nu här hemma är 32 bilar. Direktimporten är alltså påtaglig. Vårt exemplar för dagen är en 99 som också kom hit den vägen i november 2000. Mycket bakhjulsdriven körglädje för den som har råd med det däckskontot. Men även så kan köra med en hel del drift utan att den äter för mycket däck. Fruktansvärt lättbalanserad och lätt kontrollerad med gasen. Det kan ju också sägas om den utan tak, men vi ska inte avhandla roasten nu. Två saker bara. Sommaren 97 så körde jag en Z3M Roadster för första gången, den var ny då. Och just det exemplaret, det har faktiskt sålts bara till en ägare som kör ett par 100 mil om året. Där är fyndet bland Roadstrarna. För visst, även om Z3 Roadster är byggd just som en Roadster så kan inte det gömmas. En kupé har mycket bättre vridstyvhet och därmed också roligare väghållning. Frisk luft runt huvudet brukar hålla värdet bättre. Men i det här fallet är kupén exklusivare till antalet och därför möjligtvis mer åtråvärd som samlarobjekt. Om man nu vill ha sig lite M-kultur till livs och inte vill sitta där med de där bakåtvända kepsarna och M3 kupé, så är en Z3 kupé bra alternativ. Några reflektioner från förarplats. Jag sitter med bra huvudhöjd. Jag har inte stolen längst bak. Det finns skjutmån kvar. Jag är ändå 1,85. Men något som irriterar mig är det här långa kopplingsspelet. Det är som en gammal Amazon ungefär. Jag skulle ha haft det lite sportigt kortare. Ett allmänt tips när du köper vilken bil som helst egentligen är att kolla in inredningen. För är den fräsch så vittnar det om ett allmänt gott vårdande. Den här bilen har gått snart 5000 mil och den här amerikanska svartröda Vulgo-inredningen är ju ett fräscht skick. Här hittar vi också lite personliga tillbehör som en telefonhållare, en amerikanskt designad speciell mittkonsol för Z3. Och kolla här, inte detta härliga tillbehör. En nätkasse med första hjälpen, schysst kartbok och en klassisk ficklampa. I avdelningen kolla efter dessa fel är en titt på spindellederna av vikt och fullständig historikontroll om det är en importbil, en ren självbevarelsedrift. M3-maskinen på 3,2 liter och 321 hästar är slitstark som få om den sköts och körs rätt. Jag vet inte hur man ska översätta tail happy och power sliding, men svansglad och kraftslidande. Det är mycket av essensen i BMW Z3 M-kupé. Vad ska vi betala då? Tja, ett bra importexemplar som har gått mellan 5 och 8 000 mil. Det får man räkna ungefär en 250 000 för. Ett svensksålt X tycker jag personligen i alla händelser är tryggare och roligare. Men det är svårt att hitta något och de såldes i så få antal. För den som kan stå upp och försvara designen på en Z3 MQP så är det ingen goof att köpa en begagnad sån. Och tänk om vi hade fått sätta en fin stor svart långbennos här i fronten. Då hade formgivningen på Goofy varit komplett.